Så jag ska beräkna differensen mellan 300 delar och 14 000 delar. Och 300 delar, det kan jag skriva på följande sätt. 0,03. Och differens, då ska jag räkna subtraktion minus. Och 14 000 delar, det är 0,01. Den här positionen det är tusendelssiffran och nu har jag 14 stycken sådana. Så det betyder då en hundradel och fyra stycken eh, tusendelar. Och det här då om jag ska räkna det här så 0,03 Det kan ju skrivas som 0,030 Och sen ska jag dra bort 0,014 Så jag har här alltså då 30 stycken tusendelar och jag ska ta bort 14 stycken tusendelar. Och här då, vad blir det? Jag kan ställa upp det här. 0, 3, 0 och sen skriva 0, 0 1, 4 och räkna subtraktion på det här sättet. 4 minus 0, det går inte. Då måste jag låna 10 här. 10 subtraherat med 4. Det blir 6 kvar. Och den här trean, jag lånade ju 10 så då har jag 2 kvar här. 2 minus 1, det är 1. 0 noll, noll minus 0 noll, är 0 noll. och 0 noll minus 0 noll, är 0. Så det här är alltså 0,016. Så 0,016 blir svaret i den här uppgiften.